bergslagstroll. Och antingen ni tror eller inte gör detsamma. Men annars är det sant och han nagga mig anamma om inte det var trollpacka togs med natt. Vi vaktade vid milan i Västanmyra. Och natten det var slut och klockan var 4. Då hörde vi ett buller och Per han skvatt. Det skallrade i fjälla. Det dånade i jorda. Det råmade som oxar i berga, sa Ola. Det stampade och trampade från alla 4 hållen. Och näggen var det roligt, för jag var det trollen som långsamt kom och skumpande med dunder och duns. Det rungade och vren och sa knak inom skogen. För sommar var så stora som körka i bogen och tallade som halm från docken i Lunds. Och Per han kröp ner vid rot av en gran och själv kröp jag ner bakom kolkula, sa han. Det dunkade och klang som det skrotjärn slamrar. Och samade armar som stångjärnshamrar. Och samade nävar som jättekast. Och samade gap som ett hål i gruva. Och samade tak av ett kolhus i huva. Och samade glyste eld som en gnisterkvast. Och samade snut som en järnlyftkran. Och jag var det alltid lite kusligt, sa han. Det satte sig kring milan. Och stekte sitt tackjärn. Och och kokade sig soppa på spikar och klockan och mumsa på plåg som på höns eller får. De dansade kring milan. Det var som en hoppdans. Med kyrkor i polskdans och hus i galoppdans. Det var som ett dön som där gudfaren går. Och nog är jag vandra och var in i stan. Men aldrig såg jag maken till dansgillisan. Och rätt som jag ligger där, som ett hopviket knyte. Så kommer det troll med ett otäckt snyte. Och tjåvar och tar på min fattiga kropp. Titt vilt! Titt på skock! Det är ugglor i mössen. Här ligger lite gubbkött, sa tryntrollklossen. Men just detsamma rann sola upp. Se sola, sa jag, det ljusande dagen. Då nösade jag lade på långkrutten, sa han. Det dånade i berga, det skälvde i jorda, det skalde iväg bort åt fjälla där norra och drumlade kull sig den norra skogs. Det var som ett slagsmål av vätskrämda hytter som bruk och julkast och jättekullbytter och malmhus och kolhus och smejer slogs. För trolla är lika förfärade för sola som jag för att skarva och ljuga, sa Ola.